Vi har fin besök här. Hela vägen från Rituals. She's here. Ja, Caroline har ju lite produkter ifrån Rituals. Så ska vi testa Rebeckas kunskap om Rituals. Jag ska ta någon doft eller någonting och så ska vi se om hon känner igen den. Okej, vi har en sån här. Rituals Ayurveda. Ska vi se om hon vet vilken smak det är. Okej. Okay. Jag vill ju ha lite mer här. Och se. Känner du? Ayurveda. Va? Den röda. Oj, det var så snabbt. Vad var det för något? Ayurveda? Hon vet mer än vad jag vet. Får se vad det är. The Ritual of Ayurveda. Det här är Rituals också. Ja, men det är klart. Det var ju test, annars är det kul. Jag har en härlig har blandning av... Va? Ja, den röda. Ja. Är det den röda? Ja, det är den, det var det. Men vart är den då? Den låg i bokhyllan. I bokhyllan? I bokhyllan, jag har ju badrummet. I skåpet. Det är så här att ni hade för fan en girls night utan mig sist. Sorry. Och ni bakade pizza. Och jag tänker, jag vill också göra det med er. Så, är det okej okay om jag åker till affären, jag köper alla ingredienser och så kör vi en pizza night? Jättebra. Yay! Det blir jättebra. Ja, ni vill? Ja! Ja, vad roligt! Vad gullig du är. Så gott! Girls night! Girl ja! Night. Plus Ben! Och Neo. Och Neo. Och Charlie och Elton. Ja, det är mer boys night. Ja, exakt. Gör intruding. Boys night plus two girls. Jag förstår faktiskt inte vissa dagar hur kroppen fungerar. För att i natt, jag tror att jag har sovit 2,5 eller 3 timmar. Alltså legit. Jag somnade typ vid 3-tiden, gick upp 6. Tog en kalldusch, satte mig och redigera. Så jag har legit sovit jättelite. Men jag känner mig ganska aktiverad. Och jag vet inte fan vad det beror på. Hur kan det vara så? Nej, men helt ärligt, jag har haft så mycket problem med att somna på natten. Alltså jag lägger mig legit. Vi lägger oss typ vid 12-tiden och jag somnar kanske vid 2, vid 3. Och det är för att jag tänker så jävla mycket. Och det jag tänker på, det är ju bara huset. Det är nästan som att alltså, jag manifesterar det typ egentligen. Och bara så här visualiserar hur vi får huset och allting. Och det tar över min hjärna. Och det är väldigt maniskt. Och jag tror också det är det som gör att jag är så taggad på att bara vlogga och kötta och redigera. För att jag har nog aldrig haft en sån här drivkraft som jag har just nu. Och att vilja kämpa så mycket för någonting. Alltså jag vet inte fan, det är som en jävla superkraft. Jag känner mig inte mänsklig. Och det drabbar ju min sömn. Men jag tänker också att det här är ju inte resten av livet som det kommer vara så här. Nu grindar jag en liten period här. Och om allt går hela vägen som tänkt så har vi väl ett hus snart. Så jag bröstar mer än gärna att få lite så här brist på sömn och grejer. Om det innebär att så här, shit, jag radar upp en fet framtid för oss. Och för lille man och det gör mig verkligen inget. Jag har fått tips också så här, om hur man parkerar bilen. Man kollar på bilen som är bredvid på deras backruta. Eller vad den heter, den här öronet som sticker ut. Den ska vara i linje med bilen man sitter i själv. Då är man bra. Så det är ett bra tips, tack så jättemycket hörni. Här är köplistan för det som behövs handlas. Så kommer ni också kunna se receptet här. Eller ja, ni får se ingredienserna, men receptet får ni se sen när vi lagar det. Jag har inte provat den så jag vet inte. Men den såg jävligt god ut i den här vloggen. Jag fick faktiskt en rolig idé. Det finns ju såna här pizzakits att köpa. Men jag har en annan idé. Jag skiter i att köpa pizzakit. Men däremot behöver jag en sån här tomatsås. För det finns ju lite sån här ketchupaktigt här. Men jag tror inte det är ketchup man har. För det är väl inte det som är på botten. Det är ju... Det är inte tomatpuré heller, va? Det är någon form av typ så här tacosalsa. Vad är det ens i pizzabotten? Jag hittar ju någon sån här pizzasås som ser ut så där. Pizzasås. Italienska tomater. Chevreost. Är det den som typ smakar som en åsna? Det är någon ost som är riktigt vidrig. Det finns flera mögel också. Här har vi... Vet du hur chevreost ser ut? Vilket? Chevre tror jag det heter. Eller chevre. Chevre. Heter det chevre? Ja. Okej. Okay. En rulle. Ja. Den ser ut som en rulle. Okej, okay, tack för hjälpen. En vit rulle. Tack, tack. Chevre. Okej, okay, jag uttalade visst fel. Vart har de chevreost då? Ja, här är den ju. Vad lite det var. Ska det vara så här lite? Det är bara sån här. Åh, jävlar. De hade ju en annan också. Nej, men jag tar 2 såna här då. Det fanns ju såna här istället också. 2 stycken crème fraîche. Jävlar vad mycket crème fraîche vi ska ha. Boom. Smäcker det bang. Jag såg några kommentarer om att det är folk som inte har prövat den här Fantan och bara, är den ny? Jag vet inte om den är ny, men den är jävligt god.
hallon eller raspberry står det. Kan verkligen rekommendera. De är ju helt slut. Hej Beb. Hallå. Hallå. Valnötterna är slut. Så jag tänkte... Ja, men där klarar vi oss utan. Finns det något annat alternativ? Ska jag köpa jordnötter eller något? Nej. Nej. Valnötterna är slut. Då skippar vi bara valnötter. För jag tror inte det är någon annan nötter som är goda på. Nej. Det är så pinjenötter. Ja, pinjenötter kan du köpa. Pinjenötter? Vad är det för något? Ja, jag ser det. Såna här, ja, det är såna här jättesmå nötter. Jag vittnade precis en liten situation här utanför Coop när jag var på väg till bilen. Och det sitter ju... Det sitter ju alltid någon utanför de här matbutikerna. Jag vet inte om de är hemlösa eller vad man kallar. För att tydligen så är det någon organisation. I don't know, jag har ingen koll. Men det är en äldre dam då som kommer och ger henne en hel grillad kyckling som hon har köpt till henne där inne. Och då säger hon: nej, jag vill inte ha grillad kyckling, jag vill ha vanlig kyckling. Alltså jag tänker så här: va? Så här, hon kommer och ger dig en hel kyckling. De kostar ändå så här 50-60 spänn. Alltså fin gest. Och så ska du sitta och bestämma. Och ska säga till henne att hon ska gå in och byta den till en vanlig kyckling. Men vad fan är vanlig kyckling? Jag blev lowkey lite triggad av att se det där. Och bara så här, hur kan du säga så? Det är någon som kommer och ger dig gratis mat. Jag har bara någon sån här konstig magkänsla. Att de som sitter utanför matbutikerna. Alltså de vill inte ha mat. De vill ju att man ska ge pengar istället. Alltså de uppskattar inte mat. Nu vet jag inte, men det är bara av egen erfarenhet. För att jag har ju gett förut, alltså bullar och allting, alltså frukter. Och jag har aldrig känt den typ av uppskattning som när man bara kanske ger en så här 10 eller 20. Och som sagt, jag vet ju inte hur situationerna ligger till där. Men det är som att de byter av varandra och det är typ... Det är så en organisation av något slag. Alltså fan, det är något som inte stämmer i det där. Alltså jag har noll inblick på det heller. Men min plan till pizzabotten är otrolig. Och jag hoppas att den går igenom. Och det är ju på ICA så har de ju såna här pizzadeg. Alltså det är så standard. Alltså jag vet inte fan om den är... Det är väl en pizzadeg. Men min idé är att jag drar till pizzerian som ligger här bredvid oss. Och kollar om jag kan få köpa 2 stycken pizzadeg där inne. Jag tänker väl ändå att det inte borde vara några problem att köpa pizzadeg hos dem. För att de slipper ju göra pizzan och de får cash. Så sen beror det ju på hur mycket de tar för det. Om det ska kosta lika mycket som en pizza. Då åker jag fan tillbaka till Coop och köper pizzadeg där. Vi får se, jag hoppas att det går. Och går det så tror jag att den pizzan kommer vara godare än den som man har köpt på ICA eller Coop och sånt där. Är det bra med dig? Det är bra tack. Jag tänkte göra lite pizza hemma. Och jag tänkte fråga om man skulle kunna köpa pizzadeg hos er. Nej, det hade vi inte. Det går inte? Nej. För hur mycket vill ni ha? Nej, det är inte pengarna. Det är ju att du måste slå full pris på en pizza. Är det sant? Ja. Jag lyckades fan inte köpa en pizzadeg. Men jag tänker att man ska inte ge upp. Det finns en till pizzeria här borta. Man vet inte, de kanske är så här, ah, fuck it, ta en pizzadeg. Jag kan inte bara ge upp efter ett försök. Gud, jag trodde verkligen att jag skulle gå in. Jag bara, jag vill köpa er en pizzadeg, den är så god. Och det skulle gå liksom. Vad fan. Skulle jag kunna köpa pizzadeg ifrån er? Pizzadeg? Ja. Ja, vi har pris. Ni har sånt som ni använder här? Vi har lite, men det är inte så mycket faktiskt. Eller fram att vi har pris. Tänker 2 stycken? Ja, i alla fall när du fixar pizzorna. Vadå? När du ska fixa. Nu? Nej, det går inte nu. Den är pris, den har varit 2-3 timmar. Okej, han hade sålt. Om inte det hade varit i frysen. Så att, som ni ser så går det ju. Men, tack. Men man måste hitta rätt person. Nu vart jag plötsligt på väg här på en jävla pizzadegsäventyr. Nu, det där är de enda 2 pizzaställena jag kände till. Vart finns det fler? Okej, det sista stället. 3:e gången gilt förhoppningsvis då. Jag hoppas det här går, annars får jag bara dra in till ICA här borta och köpa ett pizzakit. Skulle jag kunna köpa pizzadeg av er? Ja, hur många vill du ha? 2 stycken. Ja. Ah, bästa ni. Ni har gjort den själva. Det är så. Tack så mycket. Ha en trevlig kväll. Tack, tack. Hej, jag lyckades. Jag köpte pizzadeg. Och det var fett billigt. Det kostade 20 stycken kronor per deg. Ska vi kolla unboxing? Så här ser den ut. Oj, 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 oj. Jag köpte fucking pizzadeg. Ser ni, man kan sälja pizzadeg. Det är bara att de inte ville. Och om det här är gott hörni, då har jag sagt största lifehacket till er. Gå till en riktig pizzeria och köp riktig pizzadeg. Inte någon sån här som är konserverad inne på ICA liksom. Färsk pizzadeg. Okej, okay, Rebecca. Ja, nu får vi se om du har lyckats med storhandlingen. Det blir din första
kokhål som du får vara med på. Gud, jag ska ta emot det här. Riktig ära. Först ut tänkte jag en hallon Fanta. Gott. Päron. Mm. Svenska. Chèvre. Chèvre. Mm. Heter det så? Det är en vattendelare. Jag säger chèvre. Jag säger chèvre. Jag sa chèvre, men det var en tant. Jag säger chèvre. Ja, men du sa chèvre förut. Jag bara... Men det var en äldre dam. Hon rättade mig. Hon har letat längre än mig, så jag tänkte hon har rätt. Ja. Hon bara, chèvre. Okay. Boom. Faris. Mubien. Gott. Crème fraîche. Ja, sorry, jag skulle bara ha två stora. Vänta, du sa två. Ja. Han skulle ha tagit två små. Ja, jag sa. Fast då kunde man ha tagit en stor. Ja. Skitsamma. Det spelar verkligen ingen roll. Men jag sa till Rebecka, vi får se om han kommer hem med två stora. Eller om det är två små. Sen har jag mozzarellan. Jättebra. Jag tog två, jag vet inte om det behövs. Men... Pinjenötter. Jättebra. Pinjenötter. Och sen tomatsås. Men det behöver du inte ha. Till pizzan. Nej, men det ska man inte ha. Nej, det är en vit pizza. Det är pizza bianco. Jaha, vi har inte tomatsås. Nej, men vi kan ha det på ena. Det kan säkert bli jättegott. Så! Nu ska jag kolla listan. Skrev här du tomatsås? Och se. Nej. Men vad gullig det här, älskling, som köpte det. Ja, men jag tänkte för att... Men pizza var det pizzabotten då? Åh, just det. Nej! Och jag bara, vad duktig du är som köpte tomatsås. Nej, har du gömt den? Ja. Ja, det har jag. Ja, jag visste det. Jag tänkte väl det. Har du köpt färsk på pizzeria? En färsk deg. Oj! Från en riktig pizzeria. How nice! Så nu är det exclusive good stuff. This is gonna be good. Åh nej! Vad hände? Jag vet inte. Vad säger du? Alltså, jag har ju aldrig gjort något med så här. Inte jag heller. Och sen, men har du något tips till oss som aldrig gjort det? Men det jag tänkte kunde vara lite kul att... Oj, vad rakt du tog av den. Ser du den där kanten? Ja, men... Jag tror att alltså, man ska verkligen... Du vet. Smäck, smäck, smäck. Mm. Jag kom på det, älskling. Du tycker jag kanske inte om chèvre. Ja, alltså det smakar ju åsna. Men... Vad gott. Nu blir det här ju typ halv åtta med Rebecka. Ja, det blir din halv åtta nästan. Ja. Men jag ansvarar inte för degen. Jag har ingen aning, men jag misstänker att man gör typ såna här grejer. Jag tycker det här känns väldigt tryggt. Ja, exakt. Så, har vi en sån här rullator? En kavel. Kavel kanske heter. Jag tror inte man ska ha det. Så att du jobbar den. Ja, kanske går det där. Det ser bra ut. Men, nu snurrar du den bara. Vänta, får jag testa? Mm. Jag tror man gör så här. Ser du att du håller en hand som stöd? Ja. Har jag för mig. Och sen så trycker man ut så här tills den blir lite större. Jag kan hålla den ena hand som stöd. Vad gulligt. Ja, det är bara att köra. Nej, men... Alltså, vi kommer göra den godaste pizzan någonsin. Jag tror det. Ja, jag tror faktiskt också att det här... Det känns lovande. Ja. Fan, vilken söt son vi har. Faktiskt den sötaste ungen i hela världen. Ja, så säger man tack till sånt? Ja. Tack. Nu är jag partisk. Men när någon säger så här, vad fin son ni har, säger man så här, tack så mycket. Ja, det gör man. Det tror jag. Eller så säger man, jag vet. Ja, om man är lite kaxig. Ja. Som mamma. När Lina får en komplimang, du är så vacker. Hon bara, jag vet. Nej. Jo, hon är så här... Älskar. Och jag gillar det. The confidence. Ja, men exakt. Men det ser jättebra ut. Jag vet. Jag vet. Min blir fyrkantig. Du är vanskadad med Ica-degen. Exakt. Åh gud, den får ju bli mycket större. Ja. Oj, kolla, din var ju jättebra. Ja, jäklar det. Det är kanske skillnad på deg och deg. Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är skillnad på deg och degmästare. Så här blev den degen, vår deg. Rebeckas var ju faktiskt helt otrolig. Ja, den blev jättebra. Jätteimponerad. Det här är känslan. Kör hela paketet bara. För ost kan aldrig bli för lite. För mycket menar du eller? Det kan väldigt ofta bli för lite. Nej, för mycket. Ja, jag tänkte... kör hela paketet, för ost kan aldrig bli för lite. Så att det liksom marineras av honungen. Yo no soy marinero.
Yo no soy marinero, soy capitán. Soy capitán. Soy capitán. Wow. Jag har en fråga till er två. Ja. Det är en utslagningsfråga. Ja. Vad betyder bamba i Göteborg? Bamba? I Göteborg? Just i Göteborg. Vad betyder bamba i Göteborg? Inte en aning. Ni vet inte? Nej. Så nu kommer ni få lite knowledge här. Som kanske förhoppningsvis sitter resten av livet. Mm. Bamba är matsal i Göteborg. Vet du vad det roliga är, älskling? Mm. Att jag är tveksam på om du trollar nu. Eller om nej, du... jag vad fan. Jag det är jätteweird troll det här om det skulle vara troll. men det är det du gör, såna troll, du vet. Nej, men det här är legit. Det är legit. Ah, okay. Ah. Bamba. Kommentera om han har rätt, göteborgare. Ja. Det vill jag veta om jag det är sant. Jag känner mig ytterst tveksam. Ja, jag också. Vad fan. Men jag tror... Alltså, nu har ni någon pakt här emot mig. Nej, förlåt. Robinson pakt. Alltså det här ser ju inte gott ut just nu. Nej. Den här ser ju mycket godare ut, för att det är så här pizza ser ut egentligen. Men det där kommer ju säkert smaka. Det kommer vara jättegott. Vi hade dock mindre sparris sist. Ska vi ta det bort lite? Ja. Har du the finishing touch här? Yes. Då är det lite honung, du har kört på lite pinjenötter. Mm. Oj, oj, oj. Jag tror att vi tar lite honung på den här också. Ja, du bestämmer. Ja. Det här är en special experiment. Ja, det är väldigt experiment. Jag tror det här kommer bli jättebra. Trevligt ljud också. Ja. Det är som nesmagen ungefär. Känner igen ljudet. Han bara, my bro. Jag tror det här kommer bli kanon. Nu ska vi in i ugnen. Oj, oj, oj. Sen är det käk. Yes. Ja, jag är så hungrig nu. Conversations all inside my head. Might blow my mind instead. I look all around and see. Det luktar jävligt gott i köket nu. Ja, det gör det. Oj, den här kanske är klar till den här, eller? Ja, lite en stunk till kanske. Lite bara till. Så att degen på sidorna blir lite mer knaprig. Wow, så här hade det inte sett ut med ICAs egna deg. Nej, det tror jag inte. Nej, inte. Nej. Det här ser ju guld ut. Det är ju ett lifehack också, om ni inte har element eller någonting sånt i vintern. Sätt på ugnen och öppna den så kommer det värma in. Ja. Vad billigt och bra. Ja. Kan jag äta det här? Alltså smaka? Ja. Men gör inte det, älskling. Nej. Inte du kanske först... du blir ärrad. Ja, ah, jag tänkte... Där, så, ah, jag tror inte det är ett smart drag. Men vadå, skulle ni kunna äta det där nu? Ja. Är det, får jag se? Får se? Ja, får jag se. Och det är inte någon så här tequila shot face liksom? Nej. Nej. Det är jättegott. Va? Men vi kanske inte tar en så stor bit. Nej, för den är väldigt stark. Nej, nej, du håller tillbaka. Nej! Är det sant? Ja! Är det så gott? Du kan få smaka hur den smakar efter att du ätit pizzan. Ja, ja. Okej. Okay. För den här var också jättegod. Ja, så det var kanske kvalitet chevet. Ja, det var det. Mm. Du har inte smakat den, va? Nej, jag har inte smakat den. Hoppa. Visst. Jäklar vad krämig den var. Boom. Men, jag kan säga direkt, älskling. Ja, jag kommer till den. Nej. Men jag måste ju smaka nu, men bara för att du säger så. Nej, men gör inte det innan. Nej, inte innan. Va? För det smakar helt olika när det är tillagat. Så att du inte blir liksom rädd. Oj, oj. Oj, rosigt. Han sätter i halsen ibland. Ja. Men då räddar vi hans liv. Such a good parents. Mm-hmm. Same in life. Så sjukt att man ansvarar för hans liv. Ej, det är sant. Vi räddar hans liv varje dag. Ja. För utan oss så klarar inte han sig. Vi håller ju honom vid liv. Så vi är ju heroes. Lifesavers. We are the heroes of our time. Hero. Whoa. Whoa, whoa. Och så att vi lär som liksom manskören. Hero. Kan vara klar. Den får nog vara färdig, tror jag. Ja. Wow. Så den tar vi ut. Den ser ganska klar ut. Det blir inte riktigt som jag tänkt oss. Nej. Den är liksom degig. Jättedegig. Uh-huh. Tilläggas ska att det här är inte mitt bidrag till halv åtta hos Bex. Utan det kommer ett nytt bidrag. Ett uppgraderat. Ja. Ja, men jag tror lärdom. Köp inte pizzabotten hos en pizzabagare. Va? För jag, ja,
Men vet du vad jag tror, älskling? Jag tror att det den är gjord för vedugn. Ja, att det behöver vara högre grader. Nej, men vad är max här då? 275, och de har ju 300. Ja, men det är också en stenplatta, inte en plåt den ligger på. Ja, som gör att det blir liksom ventillagas. Så det är egentligen, jag fuckar upp det här återigen en gång till. Nej, jag har ju använt. Men jag menar bara att men det var ju min initiativ att gå och köpa en sån här pizzadeg. Men det var ett bra initiativ. Ja, det är jag. Jättebra initiativ, hjärtat. Men nu kanske inte det blev just som vi har tänkt det. Jag tror också att vi kanske borde ha kört på 275 grader från början och inte 250. Och inte lika mycket crème fraîche. Nej, så att det är mycket många lärdomar, ja, vi tar med oss här. Så att det inte, du ska inte ta på dig, älskling. Okay. Det får du inte göra. Ja, det var ert fel. Ja, den är liksom det helt... Det kommer inte gå att äta den med, utan bestick typ. Nej, jag tror inte. Nej. Jag tror vi kommer försöka bestick. Men hoppas det ändå är gott ändå alltså. Ja, jag tror smaken kommer vara bra. Jag tänker att eftersom att den där också har blivit degig. Aha. Och den är ju bara tomatsås på. Ja. Så måste det vara degen. Ah. Ja, då kan det inte vara vårt fel. Nej. Jag har fan byggt kralliga axlar nu. Jag har ganska kralliga axlar. Av allt bröstande. Jag bär alltid skulden för att det misslyckas med maten. Nej, men det här var en team effort, säger jag. Ja, det säger jag. Ja, men det är generöst av er. Nej, men jag tycker det på riktigt. På riktigt? Ja, okay. Jag tycker det på riktigt. Vi hade ju kunnat sagt att det... Oj, hallå? Vi hade ju kunnat sagt att det inte var ett bra alternativ med... Ja. Men det visste ju inte. Och vi sa ju att det var jättebra. Även fast det här har varit fail med degen. Så hoppas jag att det smakar gott. Så det var kul. Hoppas jag också. Cool. Det viktigaste är inte att det blir bra mat, det viktigaste är att man är rolig. Även fast degen är degig så var det ändå gott. Ja, tyckte du om det? Ja. Du gör man. Vad bra, jag var så chockad att äta bänd. Jaha. Tyckte du om osten? Jag med. Så nu är det dags för huvudpizzan. Pizza nummer dos. Och jag googlade faktiskt och tog reda på varför den inte blev krispig. Och det är tydligen att bakplåtspappret måste vara varm. Du menar plåten, eller? Ja, plåten ska vara i ugnen ganska länge. Så att den är varm liksom när pizzan värms. Ja, exakt. Honung och päron och sparris på pizza och getost. Alltså du vet, det här är grejer som typ... Om jag skulle drömma, och jag vaknar upp, jag hade sjukaste drömmen. Jag la det här på min pizza. Det är så här helt randomized. Den var jättegod. Mycket, mycket bra. Var den bättre än första pizzan? Nej, alltså de... Jag tyckte det, personligen. Men det är för att jag älskar med päron och sparris. Och oj. För den här har så mycket smaker. Alltså jag har aldrig ätit en sån här pizza. Det smakar verkligen intressant. Men den är egen. Den är väldigt egen. Men det är så gott med sparris. Mm. Ja. Nu har Rebecca gått. Jag förstår inte min kropp. Nej. Jag fattar inte. Varför inte? Eller vad har hänt? Nej, men jag förstår inte. Jag har sovit 3 timmar i natt. Det syns i dina ögon. De var ganska röda. Ja, ja. Det vore ju konstigt annars. Men jag förstår inte hur jag... Alltså jag kan känna att jag skulle kunna gå till gymmet nu och köra lite gympass typ. Ja. Jag skulle kunna gå och springa. Jag förstår inte hur... Vart kommer den här energin ifrån? Nej. Vet du, jag har ett svar på det. Ja. Kallas ADHD. Nej, jag vet inte. Nej, jag vet inte. Mythos power kanske. Alltså, det är sjukt. Jag förstår inte. Nej. Det går inte ihop med huvud. Jag tänkte på det idag. Jag bara så här, hur kan inte jag vara dödstrött? Mm. Sen fattar jag, om jag sover 3 timmar i natt, då imorgon kanske jag är helt kaputt. I natt exempelvis. Det var ju vid 2-tiden där någonstans. Mm. Så märker jag att du kliver upp. Då gick jag ju efter dig och kollade vad du skulle göra. Och då satte du dig och tog en kopp te i köket. Älskade du. Så mysig. Ja, men jag märkte att så här, när jag tar en kopp te blir jag lite varm i kroppen och god. Och sen så kan jag somna lite efter. Ja, men det sa vi ju att nu är kväll här. När vi är klara med allting. För jag tror också att du kan ha svårt för att somna. På grund av att det sista du gör på kvällen är att sitta vid datorn och ladda över alla filer. Ta ut pojkarna och det är ganska kallt ute. Så man kanske blir lite pigg av det. Kliver in, gör din superrutin med tänderna och allting. Och sen ska du kunna somna på det. När du känner, alltså, det är som att du har 1000 tasks innan du ska sova. Hänger du med på vad jag menar? Det kan vara det kanske. Så att jag tycker att vi tar nu. Jag kan försöka hålla mig vaken också. Ska mitt bästa. Jag tycker att när allting är klart, allt vi har gjort.
om det är någonting jag kan underlätta för att det ska bli bättre, så sätter vi oss och tar en kopp te, stänger av mobiler och allting, släcker ner och umgås lite och dricker te innan vi går och lägger oss. Ja, det är gulligt. Ja, så kanske det känns som att du får slappna av lite mer innan du ska vi sova. Provar. Ja. Vi provar. Det vore nice faktiskt. Mm. Men en sak som jag faktiskt verkligen har tänkt på, det är ju att vi måste, vi har sagt så mycket, men alltså fixa till kosten. Ja, och den är katastrof faktiskt. Och det är många som faktiskt tipsat om att göra meal prep. Mm. Att preppa 2, 3 dagar, 4 dagar, I don't know hur mycket. Och jag undrar också så om ni skulle vilja kommentera så här, någonting man skulle kunna meal preppa. Mm. Alltså någonting som ni känner så att det här går fort och man kan meal preppa det här hur lätt som helst. Så kommentera gärna sådana maträtter. Ja, det hade varit roligt. Jag har ju jättemånga maträtter. Och jag meal preppade ju alltid förut när jag jobbade på bolag, när jag var anställd. Så gjorde ju jag matlådor för hela veckan. Jag gjorde en rätt som jag åt till lunch. Körde du varje söndag då? Ja, varje söndag. Och då körde jag en rätt till lunch och en rätt till middag. Så att jag skulle ha middagen klar på kvällen också. Och sen så köpte jag alltid så att jag kunde ha massa mellanmål. Mm. Så jag har ju några så här signaturrätter som jag alltid åt förut. Men det hade varit jättekul med lite nya recept och förslag. Så att klockrent om vi kan få lite tips. Men jag tänker så här att vi tänker lite sen imorgon. Mm. Och det skulle vara nice att man inte storhandlar. För när vi storhandlar då handlar vi till maträtter och sånt. Mm. Och så lagar vi det och sen that's it. Men det skulle vara nice att handla så att man bara okej, nu gör vi 3 stycken dagars matlådor på det här. Mm. Och så gör man storkok. Mm. Och vi gör gärna det om du vill imorgon. Ja. Så gör man en storkok. Ja. Stor kak. Big fucking cock babe. Hand fucking shake. Ja. Nu gör vi. Här ser ni. Så om ni ser oss nu, fucka upp det här. Let us know. Kommentera. Och säg, fy fan vad dålig ni är. Ja. Ni får tillstånd här. Här har vi, nu jävlar styr vi upp det här. Ja. För att jag märker själv, bara nu när jag börjar käka frukost. För jag tar ju, på morgonen när jag kliver upp, jag tar ju en sån här megaskål. Och bara, jag häller typ 1 liter mjölk. Mm. Och sen flingor, alltså det är så mycket. Mm. Det är bara för att jag bara, okay, det här, jag blir mätt. Mm. Jag blir jättemätt. Mm. Men det är mycket. Ja, bra. Så att det har ju gjort jättemycket påverkan på mig nu på morgonen i alla fall. Mm. Och gett mig energi. För innan så käkade inte jag ens jag förrän typ 12-1 på dagen. Nej, det kunde ju bli att jag inte heller gjorde det. Faktiskt. Jag vet inte om många av er har hamnat i en sån här situation. Att det blir lite knas med maten och sånt. Men hur har ni gjort det ifall ni har hamnat? Har ni något tips som så här, det här gjorde vi, det här funkade skitbra. Fan, det kanske jag bara frågar om tips om allt. För att ni har hjälpt oss så mycket hittills. Ja, vi får så mycket bra tips. Om det är någonting som vi frågar efter, som ni själva undrar, så rekommenderar jag verkligen att läsa våra kommentarer på videosarna. För att det är klockrena svar. Jag tänker i alla fall att jag ska göra en proteinshake nu. Med den här nyheten. Åh jävlar, vad händer? Nyheten som jag fick skickat. Den är faktiskt väldigt god. Jag har kört den nu några dagar sedan jag fick den. Ja, jag gillar den. De har ju även nu på Gymgrossisten sån här Black Week. Så om ni vill kika efter kosttillskott och sånt så är det bra priser där nu också. Och då kan jag rekommendera den här for now. Så som jag känner nu. Sen får vi se som sagt om 1 månad. Jag vill ju som sagt inte tröttna på mina proteinshakes. Nu provar jag faktiskt att lyssna på CJ här. Och hälla rätt mängd vatten. Och se hur det smakar. Jag brukar alltid maxa vatten högst upp. Och jävlar. Oj vad mycket godare det var. Vad fan har jag aldrig gjort så här för? Det här är den där salty milky någonting. Salty milky milky. Jättegod. Visst? Mm. Jag gillar förresten att du skulle lämna tillbaka den här på Black Friday, men du gjorde inte det. Nej, men vi fick ju 10% för att vi blev medlemmar av Emina. Så att jag tog den ändå. Jag kan inte låta bli i morse. Jag skulle bara testa den med tanken. För jag hade inte testat den. Mm. Och sen blev den på. Och sen matade jag Neo. Och sen kräktes han på mig. Då tänkte jag, jag tar den ändå. Alltså, så jag kan inte komma med så använda kläder. Det är liksom bara, den var så. Ja. Så den var fin. Oj, oj, oj. Wow. Jag är jättenöjd faktiskt. Ja, den är super. Jättefin. Och den var bra i längden för mig också. Och så gillar jag att den är hög i midjan. Den ser asgossig ut. Ja, den är jätteskön. Vi har ju då dagens fråga. Mm.
Och som sagt, vi svarar på dagens fråga i varje vlogg. Yeah. Så om ni vill undra någonting, skriv dagens fråga och sen vad ni undrar. För jag kollar ju bara efter kommentarer som har dagens fråga i kommentaren ifall vi ska svara på någonting. Starta frågan, eller ja, frågan med dagens fråga. Kommer ni börja med podden igen? Jag älskade verkligen den. Sluta inte med dagliga vloggarna, jag väntar hela dagen på dem. Och de gör min dag. Vad roligt. Jag tycker det är tråkigt att sova typ. För att jag vill bara vara vaken. Ja, det hade varit skönt om man alltid kunde vara där. Det finns en snubbe i Kinesien. Han har inte sovit. Kinesien? Ni hao. Miao. Ni hao. I Kina? I Kina. Det finns en snubbe där. Nej men gud, det där ljudet. De säger hej så. Ni hao. Nej. Jo. Hur säger man hej på kinesiska? På kinesiska heter det ni hao. Exakt. Ni hao. Vi hamnade lite off-piste där. Ja, det gjorde frågan vi. Frågan var ju om podden. Men du skulle ju berätta om en snubbe. Just det. Ja. Okej, okay, vi fortsätter på off-piste. Den här snubben, han har inte sovit på typ så 50 år. På riktigt? Ja. Alltså jag vet inte om det kanske är mer till och med. Är det sant verkligen? Ja. Han har inte sovit, alltså han har någon sån här disease typ, så att han kan inte sova. Aha. Och fattar du, han lever två liv då. Ja, ja, faktiskt. Men gud, är det en sjukdom alltså? För jag tror väl, behöver inte människor ha sömn? För det där att... måste ha, det kan inte vara en sjukdom, för sjukdom gör dig till typ så här sämre. Det där är typ en fucking perk. Superkraft nästan. Superkraft. Jag fattar. Skulle jag säga. Ja, jag vet inte alltså. Men jag vet vad jag känner. Jag tycker faktiskt att det är mysigt att sova. Ja, när vi går och lägger oss och ska somna och vakna med dig och se fram emot en ny dag. Jag tycker det är mysigt att sova. Okej, okay, då får du liksom en option här. Mm. Att sova, om du tycker det är mysigt allt det här. Mm. Eller att liksom umgås och hitta på grejer, resa. Men alla andra ska ju sova också. Jag menar bara, om du fick välja bort sömnen, hade du gjort det? Nej. Att det fanns inget som heter sömn och du kunde vara pigg hela tiden. Det vet jag inte. Men jag älskar att sova. Du vet att ibland sen när jag har lite tråkigt eller någonting, då kan jag bara, jag ska nog sova lite på soffan. Alltså typ så här, på riktigt. Bara för att liksom. Ja, jag kan ju somna när jag vill. Alltid typ. Det där är en sjuk grej. Ja. För du kan verkligen täpa in i sömn. Alltså det är så effektivt att kunna ha det. Ja. Jag har inte haft så jättemycket problem med sömnen innan. Nej. Jag har inte det. Jag har verkligen så här haft en kvällsrutin, har somnat, allt har varit chill och allt sånt. Ja. Men jag tror det just nu att min hjärna går i högvarv med alla tankar som är med hus. Mm. Alltså huset lever i mitt huvud hela tiden. Men älskling, vi är två i det. Så du ska inte bära det stora lasset på det, vet du. Det är två som ska bidra till det. Så ja, men jag kommer inte göra... Jag går 110%. Ja, jag vet och jag vet att jag kan. Ja. Jag vet att jag skrev ner på ett papper innan de här vloggarna och allting. Mm. Jag bara, boom. Jag har en mission, en mål. Och i bästa fall, om allting går som det ska. Mm. Och som tanken, alltså så, om allt går som det ska, då kommer vi uppnå målet. Mm. Och då kommer vi ha hus. Mm. Och guess what? Hittills, de här dagarna som har gått, det är helt amazing. Det har gått exakt så som det ska. Mm. Det har det gjort. Alltså jag tänkte så här, det finns en liten chans att det skulle gå så här för som det gör. Det var höga mål du satte. Oh my god. Jag trodde aldrig liksom, jag bara, det finns ju en chans och jag kommer give a shot. Men det kan floppa och det kan gå åt helvete och det kan vara att folk inte kommer kolla på vloggarna och det kommer vara att kanalen bara dör. Men jag bara, jag är redo på att ta den chansen. För att det är mycket, jag vet att folk säger så här, kvalitet framför kvantitet. Det är mycket fast paced, folk scrollar TikTok nu och kan inte kolla på längre vloggar och allt sånt här. Och jag ville verkligen så här, testa. Visa livet på riktigt, så autentiskt. Mm. Är det en bra dag, då är det en bra dag. Är det kanske lite kortare vloggar ibland och inget händer eller någonting. Alltså inte så här finmåla allting. Så här, visa verkligheten hur det är. Ja.
visa så här, jag kan sitta och visa mina tänder för er här på YouTube. Mm. Så här, bam, och så här ser det ut. Jag har tandläkarskräck. Så här är det, så här. Mm. Jag vill visa den verkliga sidan av livet. Mm. Än att bara visa the good times. Eller göra fast paced så att man knappt lär känna oss. Liksom. Nej, precis. Och vi bjuder in i livet. Vi bjuder verkligen in i vårt liv. Ja, ja, det gör vi. Jätteroligt med, roligt då med den responsen. Det har varit, det är fantastiskt roligt faktiskt. Vi pratade mycket om det, att vi blir så glada. Ja, oh, men nu går vi tillbaka från off-pisten då. Det tog ju bara 20 minuter här. Alltså vi är så duktiga med det här. Ja. Men för att svara på frågan, kommer vi börja med podden igen? Ja. Ja, det är tanken. Ja, så enkelt var svaret. Det är just nu bara så här, prioriteringen har verkligen varit vloggarna och lille man. Ja. Och det känns så här, helt ärligt, med podden så ser det inte ut som att vi kommer köra det nu. Men Nej. Vi vill göra det. Ja. För att vi har faktiskt viktiga saker att ta tag i livet. Som bland annat med kosten. Mm. Att få in träningen. Att få, kanske rätta till sömnen lite. Mm. De här basala grejerna innan vi ger oss på en, ännu mer grejer. Ännu mer jobb. Ja. Liksom, för det blir ju jobb. Man måste sitta, snacka en timme, redigera. Ja, exakt. Jag har alltid undrat. För du har ju dina riktiga naglar. Ja. Eller hur? Ja, det är mina naglar. Du går aldrig och fixar dina naglar, va? Nej, jag gör det hemma. Hemmasalong. Om du skulle gå och fixa dina naglar, du hade inte gjort det, va? För du har ju dina originalnaglar. Ja. Och en på salong, då fixar de ju fejknaglar, va? Inte bara. De kan ju göra vanligt också. Vad gör de då? Kanske lägger gel eller lack på sin egen nagel eller vanligt nagellack och sådär. Jaha, så det är inte lika komplicerad process som jag har sett så här folk som gör i 3-4 timmar typ? Nej, när man lägger på en fejknagel på sin nagel. Ja, nej. Det finns ju andra metoder också. Men då, vad tänkte du på? Ja, det blir ju konstigt att svara på det här nu då. Jaså? Hur fan ska jag klara mig ur det här? Vadå? Jag bara undrade. Nej, bara undrade liksom. Varför det? Nej, men nyfiken. Nej, men jag håller på att planera en julklapp. Vad konstigt det är. Jag håller på att planera en julklapp. En julklapp? Ja. Jag fick den idén idag. Och nu ställer vi inga mer frågor. Oj, nu rör han sig. Vad nice att det är så larm att den börjar lysa. Jag fixar. Ja, fick du? Ja. Det kändes som att så här, han dör. Va? Ja, men det kändes som det i alla. Vad hemskt. Ja, men jag fick så här, han andas inte heller. Typ. Nej, så den här skärmen slocknar hela tiden, vilket är lite jobbigt. Ja. Men så fort han rör sig eller låter, då börjar den här, då sätts den på och visar. Mm. Men med det sagt hörni, tack för att ni kollade idag. Och vi ses igen imorgon. Ja, hej då.